Hela samhället är beroende av fungerande ekosystem. Vi kan inte leva utan dem och vi kan absolut inte bedriva någon företagsverksamhet på sikt. We need action now so that we can shore up our economy and we can shore up our businesses. Kunderna har ett förtroende för oss och vårt hållbarhetsarbete för att det har varit så pass integrerat i vår affärsidé från början. Företagen kan verkligen visa vägen i den här processen eftersom de kan röra sig mycket snabbare än vad politiken och lagstiftningen kräver. Ekosystem och biologisk mångfald, ja det hör man ju ibland. Kanske att en fjäril långt borta i en skog är utrotningshotad. Eller en sällsynt groda. Naturen är där borta och vi är här. Vi och våra verksamheter. Det pratas att biodiversitet är en förutsättning för överlevnad. Att förlusten av variation hotar vår framtid. Företag behöver tänka på biologisk mångfald eftersom det finns ytterst få verksamheter skulle jag säga som skulle fungera om vi får en större ekosystemkollaps. Många företag är väldigt tydligt kopplade till biologisk mångfald men nästan alla är ju indirekt beroende av fungerande ekosystem någonstans i sina leverantörskedjor. Biologisk mångfald är ju all den variation vi har i våra biologiska system. Ofta så tänker man sig att det är variation i antalet arter. Men det är också variationen inom arter, den genetiska variationen inom arter. Och det är också variationen mellan olika biologiska samhällen, variationen i vilka ekosystem vi har. Vi behöver mycket biologisk mångfald för att vi vill bevara alla arter från ett etiskt perspektiv. Men också för att det är viktigt för de funktioner vi har. Den biologiska mångfalden ger oss två huvuddelar. Det ena är nyttan och det är nästan allt vi äter. Våra kläder, byggnadsmaterial, fibrer. Alla pollineringstjänster vi får nästan gratis. Rent vatten och luft och så vidare och så vidare. Men sen finns det också ett eget värde som naturen har. Och arterna har funnits här miljontals år innan oss. Och vi har ingen rätt att utplåna dem trots att vi har den makten att göra det. Planetens ekosystem är vävar av biologiska sammanhang och grunden till de processer och tjänster som vi och alla andra arter är beroende av. Det krävs hela kedjor av organismer för att vi ska få näringsrik och levande jord som förser oss med livsmedel, för att skogar återkommande ska leverera biomassa, för att nedbrytning ska fungera och för att grödor ska pollineras. För hållbarhet och ekosystemtjänster är helt beroende av naturens välmående. Men friska, varierande och fungerande ekosystem är också en försäkran i klimatproblematiken. Biologisk mångfald och klimat samverkar på flera sätt. Men en viktig sak är att ett ekosystem med hög biologisk mångfald är betydligt bättre rustat att klara av de klimatförändringar som vi vet kommer. Finns det många olika organismer som utför samma funktion så tål ekosystemet bättre att några arter faller bort för att de då inte klarar omställningen. Har vi bara några få arter så riskerar vi att just de här arterna klarar inte förändringen i klimat och så har vi ingenting som fungerar så. I artrikedomen finns motståndskraft, resiliens, som minskar riskerna för kollaps i de biologiska systemen och är en förutsättning för oss och vårt nyttjande av de resurser som naturen levererar. Konsekvenserna av raserade ekosystem är svåra att överblicka. Hela samhället är beroende av fungerande ekosystem. Vi får så mycket av de här ekosystemen. Vi kan inte leva utan dem och vi kan absolut inte bedriva någon företagsverksamhet på sikt. Om man tänker på små och medelstora företag så tror jag att det först och främst handlar om ett medvetandegörande, att man påverkar den biologiska mångfalden och hur man gör det.
Att det inte bara handlar om där man är utan också man påverkar en långt borta. Jag tänker också att man behöver tänka långsiktigt. Man behöver hitta ett sätt att ta ansvar, inte bara för nu och det här året eller det här årsredovisningen, utan det som kommer framöver för barn och barnbarn och deras miljöer. I våra årsredovisningar så finns inte naturens värde med som tillgång. Men ekonomisk tillväxt, business as usual och att se naturen som en allmän tillgång kommer snart att vara föråldrade begrepp. När man funderar på huruvida ekonomisk tillväxt på det sättet som vi har hållit på de senaste 50 eller 100 åren kommer kunna fortsätta i framtiden på samma sätt, så ser det som ytterst osannolikt. Vi måste ta hänsyn till naturen och skapa en förståelse för att vi lever på en planet som består av begränsade resurser och utveckla arbetssätt, metoder och mekanismer för att leva inom ramen för de begränsade resurserna. Ett sätt för företag att starta igång processen är att göra en livscykelanalys där man lär sig om sina egna produkter, ser över resurs- och energiflöden för att minska sin miljöpåverkan. Så hållbarhetstanken har ju alltid funnits med oss och sen har den utvecklats på många olika sätt under de här åren. Men just fokuset på den ekologiska bomullen har ju varit jätteviktigt för oss. Det är ju ett sätt att faktiskt minska vår negativa påverkan på den biologiska mångfalden. Minska ner kemikaliehanteringen. Det får ju jättestora effekter på djurlivet runt omkring de här fälten. Så att jobba med ekologisk bomull har varit ett sätt för oss att kontrollera vår negativa inverkan på den biologiska mångfalden. Men vi lagar ju också jeans för att försöka förlänga livstiden på plagget, vilket som konsument är en av de viktigaste sakerna man kan göra, är att faktiskt använda plaggen man har och inte köpa nya istället. Kunderna har ett förtroende för oss och vårt hållbarhetsarbete för att det har varit så pass integrerat i vår affärsidé från början. Men trots vetskapen hur livsavgörande biodiversitet är för oss så pågår det en artdöd och exploatering av livsmiljöer som hotar mycket av det som vi idag tar för givet. Förlusten av biologisk mångfald och vitala ekosystem är enligt Världsekonomiskt forum ett av de största riskerna mänskligheten står inför. Vi vet utifrån våra beräkningar att ungefär 40% av alla 350 000 olika växtarter är nu hotade och kan försvinna inom de närmaste årtiondena. Och 69% av alla bestånd av djur har minskat bara sedan 1970-talet. Läget för den biologiska mångfalden är oerhört akut och väldigt dystert just nu. Och det är bara lite tid kvar för att kunna vända på den här utvecklingen. Biologiska mångfalden hotas ju framförallt av att människor nyttjar så enormt stor del av marken idag. Så det är de förändringar vi har gjort i markanvändning, skogsskövling, intensiv odling, men det är också direkt nyttjande av mångfalden, till exempel i haven med överfiske. IPBES globala rapport visar att ungefär 1 miljon av 8 miljoner arter i världen är hotade inom några decennier. Men den pekar inte bara på arterna och artförlusten och förlusten av variationer mellan arter och livsmiljö, utan den pekar också på att nyttorna minskar kraftigt, de nyttor vi får från naturen. Den här minskningen drabbar folk som är redan fattiga och marginaliserade i världen, det vill säga det spär på de globala orättvisorna. Hela världen är ett enda ekosystem. Allting hänger ihop, alla arter, inklusive oss. Jag brukar tänka på det här som ett flygplan. Att vi kan plocka loss en skruv i taget och sen så nästa skruv. Och vi kan hålla på sådär, men någon gång har vi plockat loss en skruv för mycket. Och då kraschar hela flygplanet. Och tyvärr så vet vi inte hur många skruvar vi behöver för att det här flygplanet ska kunna fortsätta att resa vidare. Naturen och ekosystemen är en tillgång som måste värderas som samarbetspartner istället för en allmän kostnadsfri resurs som vi kan använda som vi vill. Vi behöver utveckla arbetssätt och metoder som bygger på samarbete med naturen istället för exploatering. Att lära sig nya sätt att tänka och agera.
Som företagare så behöver man begränsa sin negativa påverkan, och det kan man göra antingen genom att titta på biologisk mångfald direkt, men det kanske är lättare att titta på drivkrafterna. Det man vet är de stora riskfaktorerna, nämligen markanvändning, klimat, kemikalier, invasiva arter och direkt exploatering. Så ett sätt hur vi kan tänka kring hur vi påverkar biodiversitet, det är den så kallade skadelindringshierarkin. För att exemplifiera kan man titta på ålgräsängarna i våra grunda vikar. Ska vi bygga en brygga eller en marina och så vidare, då vill vi ju undvika sådana områden där ålgräset finns. Så hellre lokalisera bryggan då lite längre ut. Går det inte att göra det, då behöver man snarare tänka kring försiktighetsmått. Går det att bygga den här bryggan genom att få till ljusförhållandena så att ålgräset inte påverkas? Om vi fortfarande ser att verksamheten är så viktig att vi måste påverka den här ålgräsängen, då börjar vi tänka kring kompensation så att vi faktiskt får tillbaka de ekosystemtjänster som vi då förlorar. Biodiversiteten i ålgräsängarna har stor betydelse för föryngring och balans i havens ekosystem, vilket i sin tur påverkar miljön och de marina näringarna positivt. I investeringsbeslut eller markanvändningsbeslut så är ett viktigt första steg för företagen att lära sig mer och höja sin kunskapsnivå vad gäller deras påverkan och deras beroende av biologisk mångfald. Och det är en stor apparat i sig, men det är ett centralt och jätteviktigt steg som många företag nu har startat igång processen kring. Allt är ett enda ekosystem, och vi vet inte hur många eller vilka arter som behövs för att hålla det fungerande. Vi vet inte hur klimatförändringarna kommer att påverka växter och djur. Försiktighet har nog aldrig varit mer aktuellt. Det handlar om förlusten av nyttor, ekosystemtjänster, och det drabbar samhällsfunktioner, näringsliv och företag. Biodiversity is in crisis, and our economy, as a result of that, is built on really shaky foundations because the nature on which businesses depend, that nature is being depleted. So we need action now so that we can shore up our economy and we can shore up our businesses. Vi behöver se var finns den negativa påverkan, men var finns också affärsmöjligheterna? För biologisk mångfald är inte bara kostnader och utmaningar, utan det finns också fördelar med att främja biologisk mångfald. Om man tittar på bankväsendets roll i skyddet av den biologiska mångfalden så är det ju framförallt genom att flytta pengar till aktiviteter som värnar den biologiska mångfalden. Man finansierar eller hjälper människor och företag att investera i aktiviteter som inte skadar biologisk mångfald. Det är väldigt viktigt att vi har en möjlighet att förstå hur de finansiella flödena ska riktas på ett sätt som gör att vi främjar biologisk mångfald. Företag som gör gott för naturen och biologisk mångfald kan då få en billigare upplåning, men kan också få fler investerare som är intresserade av att investera i den organisationen. Det är detta vi måste få till, en möjlighet att lyfta de som gör gott och de som inte gör, för att kunna sätta press på den här omställningen som är så oerhört viktig. Det kommer också nya direktiv och regleringar. EU har antagit en biodiversitetsstrategi som träder i kraft 2024 och som bland annat syftar till tillgänglig och transparent information från alla aktörer i olika värdekedjor, så att företag och investerare kan se att, men också hur verksamheter minimerar sin negativa påverkan på naturen. Nya rapporteringsstandards, CSRD, gäller redan för stora företag i EU, men små och medelstora bolag omfattas också inom bara några år. För det är näringslivet som kan göra skillnad.
Well, I think the realisation that we're in crisis led to the adoption last year of the Kunming-Montreal Global Biodiversity Framework. And within that, 196 nations came together and agreed the most global and ambitious plan that we have on biodiversity. But that has to be adopted and implemented at national level. And within that, we know that they have to work with business, and business has to be part of making that work. It can't happen just at the government level. Företagen kan verkligen visa vägen i den här processen eftersom de kan röra sig mycket snabbare än vad politiken och lagstiftningen kräver. Och det finns väldigt goda exempel på det där företagen faktiskt gjort ekonomiska vinster genom att reducera sin miljöpåverkan. Och jag tror att genom att arbeta på ett mer holistiskt sätt och till exempel återanvända resurser till sina produkter så kan man både ha en ekonomisk nytta och samtidigt minska på det här dåliga påverkan. Det handlar om att förvalta och förstärka. För friska och högpresterande ekosystem klarar förändringar och fortsätter att producera de tjänster som vi är beroende av. Det är en investering för framtiden. Och i samarbete med andra organisationer finns drivkraften att stärka sig och kanske inspireras av kollegors erfarenhet och kunskap. För det är den biologiska mångfalden som är nyckeln till framgång i en värld som värderar naturen.